Simonsson. Mannen med fart. Atta missar för engelsk skull. Närspel. Sisu. Förbi Atta igen. Oj, Djurdjic är mycket tuff in i den där situationen och måste ha gult kort. Solklart. Ja, det är en riktig rejäl tackling och bollen är inte ens närheten av den situationen. Fjärde varningen för Djurdjic tillbaka idag efter att ha varit avstängd. Oj, det är en solklart varning det här. Och Halmstad får fast situation. Det är 100% när det gäller varningarna den här säsongen, Bojan. Lite missräkning där på min sida, va? Fyra matcher fick jag upp det till. Fyra varningar är det i varje fall. Åh, titta där är det mål för Halmstad bollklubb! Det är mål för Halmstad och det kommer utav Sävarsson som avgör matchen med 1-0 i den 90:e minuten. Jag undrar om inte det här skottet styr lite granna på Per Karlsson och därmed ställer Tommy Manoja. Skottet utan tvivel inget problem från Sävarssons vänsterfot. In genom gröten mot Tommy Manoja och via Per Karlsson. Ser den ut då. Ändra riktning och därmed ställer Tommy Manoja fullständigt. Och det är islänningen Jonas Gudni Sävarsson som får Lasse Jakobsson och blir vinsttränare. I 90:e minuten kommer målet som betyder 1-0 för Halmstad bollklubb. Oh, ja, ja, ja. Yeah.